Jag vill börja med att tacka för den fina sången. Det är alltid lika otroligt härligt att stå här och få bli uppvaktad på det här enormt fina sättet. Som pappa sa så är det många av er som har varit här många gånger. Och jag känner igen många av er. Och det är alltid ett lika kärt återseende. Jag måste säga att det är någonting som verkligen, verkligen värmer. Att se så många av er här idag och att återse så många av er. Det är underbart att vara i Sverige. Det är underbart att vara på Öland. Och det är underbart att vara med er tillsammans här på Soliden. Så tusen, tusen tack. Jag och min familj önskar er en fortsatt härlig sommar. Och en fin eftermiddag tillsammans. Stort tack!